God afton, moder Svea. God afton, James. Ni ser strålande ut ikväll, moder Svea. Tack, James. Jag har verkligen sett fram emot den här kvällen. Så trevligt ni har ordnat det. Tack, moder Svea. Är alla här? Alla är här. Stefan Löfven. Här. Ulf Kristersson. Här. Annie Lööf. Här. Ebba Busch Thor. Här! Jan Björklund. Här. Jonas Sjöstedt. Här. Fridolin och Levin. De två halvrören sitter här. Jimmy Åkesson. Vi har lite problem med integrationen där. Så han valde att inte komma? Han har intagit en vågmästarposition kan man säga, trots att han verkar ligga lågt. Så bra! Då kan Jane servera soppan. Ska bli, moder Svea. Och jag älskar politisk soppa. Jag tror vi tar sherry till soppan, James. Sherry till soppan, ja. Samma procedur som förra valet, moder Svea. Samma procedur som vid alla val, James. Stefan? Jag vill ha en korv med bröd. Vad vill ni andra ha? Ulf? Nu tar vi tag i Sverige. Annie? Framåt. Ebba? Tvinga till ensamhet! Jan? Hata eller prata? Jonas? Ett Sverige för alla. Isabella och Gustav? Damerna först. Samma här. Då kan Jane servera varmrätten. Vad bjuds det ikväll? Det blir valfläsk i vanlig ordning. Jag tror vi tar ett glas val de rosé till varmrätten, Jane. Val de rosé till fläsket, ja. Samma procedur som förra valet, moder Svea. Samma procedur som vi alla val, James. Stefan? Snygghet istället för partisänkning. Ulf? Nu vi ska ha ordning och reda på fredag. I hela landet. Och polis i halva land. Halva poliser i hela land. Hela poliser i halva land. Halva, hela och halvan på tv i hela landet. Annie? Nytt redarskap. Vi behöver redarskap. Nytt redarskap. Hejrade raja på Stureplan i hela landet. Ebba? Inga köer på våren. Sjukvård i hela landet. Som ett vårdtecken. Ja. Skolan, vi ska ha en exceptionell, en bra skola. Skål! Jonas? Ingen vinst på helfläden. Nej, flärhärden. Ingen vinst i välfläden. Farväl, välfärden. Isabella och Gustav. Ja, lova. Vi vill avskaffa spärren. Ja, samma här. Desserten, James. Vad har vi att se fram emot? Det blir en ideologisk kokad komplott toppad med skanderade valnötter. Då krävs det något att skölja ner den med. Absolut, moder Svea. Absolut blir perfekt. Absolut till desserten, ja.
Samma procedur som förra valet, moder Svea. Samma procedur som vi alla val, James. Man i orkestern. Ni känner för att gå och lägga er. Jag kommer så ska jag hjälpa er. Samma procedur som förra valet, Vera Moda. Moder Vera, Moder Svea. Samma procedur som vi alla val, James. Det blir som en liten avväck då. Ja, kalla det vad ni vill. Jag är inte så kräsen längre. Nej, ska vi gå hem till dig? Det krävs nog en rejäl återställare efter här valdebaclet.